inte hänt innan. Oh my god. Shit. God morgon hörni! Oh, det är lite väl hörtiga människor. Jaha. Men verkligen. Har ni sovit gott alltså? Jajamän! Jag orkar inte springa, jag har hoppat av det på mig. Åh, oh, vilken ursäkt! Ja, kolla! Kolla! Jaha, nu! Akta Vilma! Oh my god. Tur att hon har lurat på oss, hon hör ingenting. Jag tror att vi får lite tystare, klockan är typ 6. Ja, just det, klart lite tidigare. Ja. Ja, hörni, vi står som sagt här på en camping i, vad heter det, Plymouth? Plymouth, eller Plymouth någonting. Ja, precis. Här är vi och vi ska försöka hitta ett ställe att bada, tänker jag. Ja, men för det finns en sjö, eller finns flera sjöar. Vi kan säga att vi kom ju hit på kvällen. Vi såg inte riktigt, men nu är det morgon och vi ska försöka. Ja, här har vi stått i natt. För att säga att det ska finnas en jättefin sjö som man kan ta dopp i. Ja. Och det är skönt, lite morgondopp. Precis där bredvid då, här någonstans. Ja. Okay. Vi ska bara rakt ner. Nu är det första gången faktiskt vi är ute och går så här på dagtid. Med lite ljus, så vi ser något. Ja, här ja. Ja. Oj, här så fint. Ska vi bada här? Här ska jag inte bada. Fan, det är ju bara... Det här är fan, det är svamp. Här bor ju krokodiler och allt. Den här går inte ner. Man kan verkligen kunna bada här. Oh my god. Eller ja, det är en strand där. Men vi går till strand. Crooked snail turtles. Jaha. Alltså finns det några ormar och skit här nu som kan... Kan det vara att man ska bada dem? I det här? Ja. Ja, ja. Där sa du Johan. Du sa bara så här. Kom in med bussen, du sa. Det ligger en skitfin beach här. Ja, det känns som att det skulle kunna vara krokodiler här igen. Kan du inte gå ut på stranden? Är det här stranden? Mm. Stranden. Lägg den. Lägg det här då. Det är fan lätt. Det rör sig i vattnet. Det är inte den hela... Jag vet inte vad det här är för rör. Mini. Ja, det är ju här avloppsvatten kommer säkert. Hur då? Oh, mjukt var det i alla fall. Ja, här ser vi tydliga tecken. Jag som kan spåra i djurkassar. Mm. Här har vi puma, cougar, snake. Raptor. Och här är ju krokodilspår. Ja, raptors. Kolla. Nu, det andas ner någonting där. Alltså det är lite farligt att stå så här nära. Jag skämtar inte heller att det känns som att det ska kunna komma upp när det är krokodiler. Det finns ju krokodiler. Jo, men inte om de är så högt upp. Men ändå, där, kolla det här. Det här. Såg du den? Det var ett klipp faktiskt i Florida, tror jag. Där en gammal dam gick med sin hund. Mm. Så kom en krokodil och var ute efter hunden. Men hon hade precis ryckt undan. Var inte det på typ en i ben. Ja, benet. Akta, akta! Jag var bara riktigt rädd. Det där var snyggt. I det fris med såhär. Wow. Det är krokodil. Krokodil snakes. Lenny fick Paulus. Ja, men då... Ja, vi hoppar... Det är så här. Vi har inte duschat på några dagar. Nej. Vi kommer inte duscha på några dagar till. Nej, verkligen inte. Så att, ja. Jag är som en saltsten, så jag skulle ju behöva göra. Men om vi bara tar lite kort då. Hur ser dagen ut idag? Så här är det. Idag då så... Igår reste vi. Igår var resdag. Och idag är det ju faktiskt en utredningsdag. Mm. Men innan det, nu på morgonen så kommer... filmteamet hit som ska filma den dokumentären, Laxson-dokumentären. Vi kommer käka lite frukost ihop. Och sen... En skallerorm. Ja, det låter så. Jag tror jag går upp lite. Nu går jag upp lite till. Oh. Laxson på zoo. Så vi träffar dem. Ska de komma hit och äta frukost? De käkar frukost och vi är 9 ungefär. Ja. Klockan är, jag vet inte vad klockan är. 6. Halv, ja, 6. Sen så ska vi åka och utreda. En utredning innan kan man säga liven som vi kör idag i Conjuring. Men den här utredningen är ju inte i Conjuring utan det är ju i typ Boston, södra Boston. Och där, jag säger frågan det är, kommer de få följa med ja. I den här vloggen på... Delar av det. Ja. Så jag säger det nu, vi har fått tillgång till ett enormt stort krigsfartyg. Ja. USS Salem. Verksam typ 40-talet fram till slutet av 50-talet. Mm. Riktigt såhär warship, där det hände sjuka saker. Ja. Alltså det är EVP och allt möjligt som hände här. Ja. Men det ska ju också, det här skeppet var till och hjälpte till under en katastrof.
I Grekland. I Grekland, ja. Och då tog den hand om människor som dog. Det var inget krig inåt, det var naturkatastrof. Ja. Och det var ju, jag för mig det var 1953. Och under alltså augusti månad i Grekland så inträffade över 113 registrerade jordbävningar. Ja. Mm. Men då var det en speciell ögrupp där som är väldigt drabbad. Och då stod den här båten nära tillgänglig. Så de tog dem i väntan på medicinsk personal. Så många dog ju ombord där. Så det har ju fungerat som ett bårhus också. Precis. Mm. Så att, och vi har sett lite klipp där. Det är många som filmar och alltså fångar dels med skuggor och sjuka EVP:n. Ja. Mm. Där de säger typ help me och jag är här och jag vill hem. Alltså massa sånt. Precis. Så att där ska vi utreda ikväll. Det är tanken. Ja. Coolt. Ja. Men nu är det lite jobb fram till dess. Och vi förmodligen kanske återkommer när vi står vid båten. Kan vi avsluta med en snygg vid? Vänd dig bara om. Titta. Där är drömmen. Vrid kameran till den. Sakta. Oh. Där sitter de. Det här är ju frukost kan vi säga all American style. Mm. I en American style får man köra donuts till frukost. Donuts. Det får man göra faktiskt. Med smör och ost. Ja, det är Niklas, det får man senaste. Det. Ja, det får man göra. Och så Dr. Pepper till. Det är min. Det är min. Det får man också göra. Ja. Så att nu blir det att käka lite frulle och vi har mött upp precis nu pappret. Fia och Marcus som ska vara med i den här och filma den här dokumentären. Ja, precis. Så att ja, spännande dag. Mm. Och utredning på det här. Ja. Var är vi nu någonstans, kanske ni funderar? Ja, men vi är i Quincy, tror jag. Ja, vi är ju här. Oj! Där! USS Salem. Alltså, fattar det där, skeppet. Alltså, det går som inte att förklara hur stort det är. Alltså, det är... Ja, det är större än så. Det är helt otroligt här. Nej? Vi kan ju se varför vi är här. Vi är här för att utreda det där skeppet. Ja. Ett gammalt krigsfartyg. Tillverkas under 40-talet. Togs i bruk i slutet på 50-talet. Har hänt sjuka saker ombord. Man spelar in grymma EVP:n och väldigt mycket på utrustning och teknik. Så där ska vi utreda ikväll. Ja. Ja. Kommer en liten lastbil här. Det är något industriområde slash kaj, vad heter det? Ja. Hamnområde. Det vi ser redan nu då, det blir, vi har ganska mycket väska med oss så det blir att gå. Ja, det blir väldigt, väldigt långt här. Jätte. Det är långt att gå. Ja. Men det är bra, det behövs. Ja, ska vi... vi ska ju bära in massa grejer, vi ska ju gå och kika lite grann hur det ser ut. Mm. Kommer de få se någonting inifrån? Ja, men lite grann tänker jag ändå. Jag tänker vi går ombord och träffar Don som han heter som vi ska möta upp här. Ja. Och hälsa på han och så tar det därifrån. Ja, precis. Hur känns det? Jättebra. Jag stod här och borstade tänderna. Ja. Och då så känner jag hur en energi där inne i båten ropar på hjälp. Nej. Och jag tror att vi ska dra oss längst liksom bort i båten. I ett rum där. För där hörde jag väldigt mycket. Så det är spännande. Det känns ja, det väldigt riktigt, bra. Riktigt spännande. Mm. Alltså bara båten ser ju också väldigt spektakulär ut. Ja, det var ju väldigt bra. Or do you want this one, Deltona? So is there any chance that we can give it to you some electricity in the house? Because we saw some... Oh, in the guide shack? Yeah, something like that. Do you have something that we can plug into? I don't know that I can get into the guide shack. Okay. Well, I mean, there's juice on the ship. Yeah.
Men såg du någonting på utsidan? There is like a outside on the wall. Oh, if there's something outside, then knock yourself up. Okay. I don't have a key to the garage. Nu kör vi på här hörni, vi har ju precis snackat med Don här som är, ja men han har hand om det här skeppet, är också utredare själv. Ja herregud, ja, riktigt. Vilka grejer som händer, det är ja. Alltså allt, det är manliga röster, kvinnliga röster, barnröster, ja. Knackningar, och mycket. Det är peaker hörde vi, ja. Det är någon som kollar runt hörnen och så här. Jäklar. Ja. Så, och det de också har gjort här, så jag tycker är riktigt häftigt, de har alltså trackat varenda person de har pratat med, så vi har en whiteboard där nere sen, med namnen. Vart de energierna är. De har gått tillbaka till gamla så här böcker som de hade på båtarna och kunna härleda dem. Som en loggbok. En loggbok. Ja, alltså, han pratade om yearbook i ja. High school, college. Så, här, så det är ungefär samma. Så de har ju information om alla de har pratat med. Ja. Namn och till och med då, vissa gånger bilder pratar de också om. Så vi frågade också, vart är det mest aktivitet på skeppet? Han sa, det är överallt. Ja. Det kan hända precis, det har hänt till och med bara upp på den här gånggrejen upp. Ja. Har de spelat in röster som säger ja. Saker. Mm. De har ju överallt. Kan det vara, han sa för vad sa han, 2 eller 3 år sedan så exploderade det till här. Det var en person som gick bort och tog sitt liv. Efter det så har det kommer energier från överallt hit till den här båten. Så vi får se. Det här verkar som en hotspot för allt. Ja. Så det kan vi kommer kunna vara här kanske för något. Vi kommer kunna vara där och kanske för något. Vi vet inte. Coolt. Ja, verkligen. Ja, det här kommer bli en grym utredning. Ja. Och ja, ni får med lite stund till tror jag på det. Lite stund till. Eller hur? Ja, men sen är utredningen som gäller. Sen är det utredning. Nej men. Jo. Men jag vet, vi vet inte just nu vet vi inte riktigt hur långt kablaget ska gå. Men jävla båt alltså. Men vi ska ta reda på vart vi ska sitta med övervaket nu då. Precis, ja. vi träffade ju Don innan, han är ont i knät så han kan inte gå. Han opererar knät också. Ja, det är det. Men nu är Sandra med oss. Ja, okay. Så nu ska Sandra visa. Ja, det är kul. Just show us. Observe, you want to go through this door, Don? Yeah, let's go down this way, guys. Okay. Då går vi in här då. Ska vi se, det här övervakningscentralen kanske ska vara. Oh yeah, the lights are not on. I have to grab my flashlight. Hang on. Okay. Ganska dålig luft. Släpp ut henne så får hon... I need to get my flashlight. Okej. Yeah. Här är det är lite läder. Det är jobbigt trapp att bära allting. Ja. Det här var ju ändå lite svalare. Mm. Ja. Jag vill inte bära ner en halv grad. Då måste vi ner med. Så att då kan jag vet inte vad det men då ska vi kolla först. Annars så får vi enklast det kanske var ju det är närmast om sitter ute. Vi har ju med mig splittarna så vi behöver kanske bara dra in 1 eller 2 nätkablar från där vi står sen splittar vi därifrån så vi ska inte behöva dra sig vi drar inte 6 kablar från in. Nej. Den världen i vilket fall. Det är kanske bättre att sitta där utan. Bara det finns ström. Det är det som alltid upphandlar om. Ja, han sa att han sa att han kunde lösa det. Ja. Hur lång skardosa har vi så vi har med 25 meter va. 25 meter. Ja. Bra. So be careful coming down this way guys. Ja, kolla ni. Ja. I'll hold the light up here for you guys. Thank you. All right, so here's where we're gonna go, right here. Right to that room there. Okay. Det är mörkt och hemsökt här. Kan du komma in? Great environment. Men här var det ändå svalare. Det här inne? Ja, här. Do you have a light here? Yeah, I have to turn them on. Ah, okay. Den här skulle jag kunna... Fattar stolarna bara, men jag ryser till när jag går in här. Det är kanske någonting. All right, let me get past you guys here. Yeah. All right, I'm gonna have to run down this. Det är en coolt rum att sitta i. Ja. Men det är en jävla trapp att bära i. Ja, det är det. Vi måste ner med grejer. Det är såna här. Det blir mycket bara överkropp idag. Ja. Men jag skiter i det där, jag orkar inte. Alltså det är så jävla varmt. Kommer få visningar på den här, Johan. Ja, jag vet. Ja. Nej, det är alltså nej, men alltså det är bara överkropp här. Du har inte det på det heller. Nej, jag vet, men jag...
Jag är inte lika bra form som du är. Frågan är vem som är bäst. Nej, men Victor, ta det så igen, Victor. Ta det så igen, Victor. Jag saknar en lång tröja. Ja, hoodie, ska du ha en hoodie? Ja, har du med dig? Ja, ja. Ja. Alltså, utan att överdriva, jag tror jag har 7 hoodies med mig. Alltså, jag kan ju typ spegla mig då. Ja, verkligen. Nej. Ska jag visa igen hur jag ser ut med den? Hallå! Vilken, alltså den här värmen, alltså, det är, alltså jag ska inte gnälla. Alltså det är jättegott, men, ja, det är men vi ska jobba som vi gör så... Mm. Det är varmt. Det ska bli lite väl bra. Men jag har också stått i 2 minusgrader nu och kört event. Kört event, så det finns ju jävligt mycket och... Så min bränn, jag kanske har en fin kaffe bränna som du. Jag kommer hämta den. Ja, kanske. Ja, så jag har det riktigt tröja också. Oj. Ja. Ska vi ta en grupp eller kom hit Johan. Släng med lite armhör. Inte alls vet jag. Alltså här. Så här jobbar vi i Rackstan. Ja, just nu gör vi det här. Det ser bra ut, Victor. Vad ska du säga? Va? Mm, chips och dipp. Lunch. Wow, ja lite. Nej, lunch kan bli. Ja, det blir panpizza. Fryspizza. Ska vi äta en thai-mat ikväll då? Ja, lätt. Visst? Oj, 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 buffé. Buffé. Ja, ja, ja. Ta lite chips. Smaka dippen, de är goda. Och så sa du mycket dipp. Gör en Johan. Lite sur. Mm. Gick ut i mars. Hittar du den där chipsen du tog bild på? Nej, den har jag inte. Jag hade så ont i magen när jag var där inne så jag hann inte. Men du har bild på den här nu? Ja. Så vi måste... Jag får skicka den i gruppen så alla kan få när vi ska gå. Pappa är. Du och jag drack kramvatten. För ett tag sedan. Så att... Både magen ändå var det stora. Viktor har byggat om. Niklas sa det tror jag. Nej, jag jobbar ju med chipen dig sen. Ni ska få se lite grann av skeppet självklart, i alla fall en korridor. Alltså det är ju en grym miljö att få utreda, alltså kolla, nu ser man inte så mycket här, men alla de här smårummen som finns här. Jäklar. Men tänker du vara här? Alltså dörrar som stängs igen, när det ska hända någonting bara inlåst. Ja. Det är såna här luftfickor, alltså man låser, slussar eller något. Precis. Vatten, ja vad kallar det för någonting. Och här står det liksom, authorized personal, person, ja. Exakt, men ja. Jag tror att vi har tillgång till i princip hela precis, vi kommer ju ner. Det ser jag på. Det känns som ett slott. Stort som ett slott. Man ser ju, alltså det är så mycket grejer här som finns. Är det vad det här dentistrum? Eller vad är det man? Operationsbordet? Vad är det operationen här? Det är sådana här ben, alltså va? Ja, typ... jag ska bara tända lampan här. Vi får se. Här är knäppen. Vad var det där? Alltså det där var sjukt. Vänta, kolla hit. Åh, jävla vad obehagligt. Jag ryser. Kolla på mina armar här. Jag står ju här. Eller ni? Du står där och jag tittar in här bara. Du ser att jag ser. Ja, jag ser. Däremellan. Ja. 100 på att det var ett barn. Som, alltså liten. Alltså kolla mina armar här. Alltså, skämtar du? Här, för jag såg den här. Här såg jag huvudet på. Det som var. Som bara. Alltså det här är. Oh my god. Shit vad obehagligt det här var. Men så jäkla häftigt alltså. Och här är det jättelång korridor. Ja, det där. Det där. Det där var, det där var. Jag var 100 på att någon som gick här. Kolla här nu. Röntgenbilder också. Ja. Jag måste bara fråga de som har hand om skeppet om de har sett barn. För det där var ett alltså det var ingen skugga, det var alltså ett huvud som bara så här. Jag älskar det här skeppet alltså. Det här kommer bli så jäkla grymt. Jag tänker så här också, eller nu, vi kommer ju sätta igång den här utredningen. Exakt. Det är så mycket som ska göras nu. Ja. Så vi rundar av den här vloggen. Ni har fått se lite grann i alla fall. Ja. Så börjar det så här. Ja, alltså det är så en... här ska man kamera sen se vad det här. What the fuck? Hur lät man gå här typ? Det var det jag sa, det hördes innan. Alltså det här är ett järnskepp. Alltså det här är ett krigsskepp. Ja.
Här var jag. Oh. Där var min telefon. Där var det. Men den hörde jag känna igen. Men du fattar om man ser någon som går där nere i de här korridorerna. Oh my god. Ja, som sagt hörni, vi rundar av den här vloggen. Glöm inte hörni, nu är vi här och utreder det här USS Salem-skeppet. Alltså hela min kropp bara. Jag har ståknäls överallt nu. Oh my god. Det här var riktigt spännande. Så jag måste nu. Vi ha ett övervak. Ja. Vad sa jag nu? Jo, vi är ju här nu och utreder idag. Vi kommer ju åka vidare sen. Imorgon så är det ju mot Conjuringhuset. På fredag det är då vi direkt sänder spökjakten från Conjuringhuset. Missa inte den, för det vill ni inte missa. Ni är med live hemifrån Sverige. All information finns på laxton.se. Man behöver inte, många frågor, måste man vara medlem för att se det här? Nej. Det är bara gå in på sidan. Köp de här 3 timmarna, så är ni med 3 timmar. Ni kommer få en länk till den mailen ni anger när ni köper. Ja, så att superenkelt, inga konstigheter alls. Så att missa inte det här. Som sagt, det här vill ni inte missa. Nu säger vi inte tack och godnatt. Vi ska precis börja. På återseende. Det gör vi. Ja. Ha det bäst. Hej. Ciao.